Klart. Ett. Två. Kör. Fältet är iväg här i dagens sjunde lopp, Skellefteå travets lopp, och som väntat är det nummer ett, Scottcom, som håller ledningen. Men snabbt från tillägg nummer fyra, Lille Ragnar med Julia Pettersson. Som tredje häst nummer tre, Teimos V, Sanna Lindahl, och snabb start även från dubbla tillägg startande nummer fem, Umetrollets De Soto, Alexandra K. Gustafsson. När hästarna går in i första sväng blir det kort galopp på nummer fyra, eller kort, det får vi se. Det blir galopp i alla fall på nummer fyra, Lille Ragnar. Så att Scottcom är ensam i ledningen men får direkt upp utvändigt nummer fem, Umetrollets De Soto. Följer med som tredje häst gör nummer tre, Teimos V. Jag har bommat här med tidtagningen så att ni kommer inte att få några 500 meters passeringar och varvspasseringar i detta lopp, tyvärr. Med 1100 meter kvar till mål är nummer 5, Umetrollets De Soto, på väg att pressa sig till ledningen för nummer 1, Scottcom, och Vilma Dahlberg. Där styr nummer 5, Umetrollets De Soto, Alexandra K. Gustafsson, ner på innerspår och övertar ledningen. Det innebär att nummer tre, Teimos V, blir hängande som första häst utan rygg i andra spår. Ganska stor lucka ner till fältets fjärde häst, nummer fyra, Lille Ragnar, som ju galopperade i första sväng. Med 900 meter kvar till mål är det nummer fem, Umetrollets De Soto, och Alexandra K. Gustafsson i ledning i det lilla men tätt packade fältet bland de tre första. Smyger med i rygg, det gör nummer ett, Scottcom, och Vilma Dahlberg, och travandes i dödens nummer tre, Teimos V och Sanna Lindahl. Lucka på 40 meter ner till fjärde hästen, Lille Ragnar. Ut på sista bortre långsidan, nummer fem, Umetrollets De Soto, i en ganska bekväm ledning som det ser ut. Scottcom tassar med i rygg bakom, och nummer tre, Teimos V, far sakta men säkert framåt mot nummer fem, Umetrollets De Soto. Nu skruvas tempot upp med 500 meter kvar till mål. Tredje hästen, nummer ett, Scottcom, har problem att följa med. Umetrollets De Soto i nästan längdens ledning före nummer tre, Teimos V. Tredje hästen, Scottcom, har fått lite mer fart under hovarna och närmar sig ledarduon något. Fjärde hästen, Lillragnar, har gått en bra långsida men har fortfarande 15-talet meter fram till de övriga tre. Kort galopp på nummer ett, Scottcom. Mitten av sista sväng, alltjämt Umetrollets De Soto, som ser ganska bekväm ut i ledningen även om han bara leder med en halv längd för nummer tre, Teimos V. Liten lucka ner till tredje hästen, Scottcom, ytterligare liten lucka ner till fjärde hästen, Lille Ragnar. In på upploppet, halvlängdens ledning för nummer fem, Umetrollets De Soto. Nummer tre, Teimos V, närmar sig, men det ser ut som att Umetrollets De Soto lyckas försvara sin halva längd. Det kommer nummer tre, Teimos V, avslutar bra, men fortfarande en knapp ledning för nummer fem, Umetrollets De Soto. Segrar i lopp 7, Skellefteå travets lopp, gör nummer fem, Umetrollets De Soto, tillsammans med Alexandra K. Gustafsson. Tränar, kör och äger gör Alexandra själv. Födare är Gunn Svedelius Gustafsson.
Umeseger här i dagens sjunde lopp genom Umetrollets De Soto och Alexandra K. Gustafsson. Grattis Alexandra! Tusen tack! Hur känns det här då? Ja, det känns för jävla skönt, alltså det är helt otroligt. Tolkar det rätt om jag tolkar det här som en ren familjeaffär sedan 14 år tillbaka? Ja, det stämmer. Alexandra, hur många lopp har du vunnit? Oj, jag har ingen aning. Jag har ju kört typ i 100 år känns det som, så några har det väl blivit. Det har inte blivit så många med den här hästen i alla fall. Jag ser trots sina 14 år så var det här seger nummer 3 i karriären. Ja, det stämmer. Han blir lite för bekväm när han ligger i ledningen, så då brukar de snabba hästarna spurta honom på slutet. Så då... ja. Men så var det inte idag. Nej, precis. Han kunde hålla undan. Verkar en trevlig häst. Ja, han är jättesnäll. Hur många hästar har ni i familjen? Vi har 4 stycken. Någon mer som startar idag? Nej, nu har nog alla mina startat för idag. Okej, grattis till alla. Tusen tack. Lopp 7, Skellefteå Travelslopp. Då nummer 5, Umetrollets De Soto. Nummer 2 var Timos B och nummer 3 var Lill Ranger.